Kom för att titta vad mamma gör. Oh my god, vilken floppa jag. Kom med. No, I know, sure. Du skulle inte vara elak. Gör fotboll också. Jag tror det blir rätt tåg. Och vilka blonda slingor. Några. 3, 4. Kolla, Robin är så stor. Hejsan. Hej mamma. Hej, gå inte pappa. Ska jag hjälpa dig? Tvätta ut det nu. Det kommer inte gå. Det kommer inte gå. Vad har du gjort nu? Jag har gjort 5 stycken runt så bara. Mitt uppe på huvudet. Sprid ut det lite. Jag ska sprida ut på men... Brorsan, hur mår du? Jag funderar på om jag ska gå ner till källaren och vässa köttkniven lite. Vad gör du? Jag sitter här. Till mig eller mamma? Mamma. Du kan stanna på. Äta. Man ser inte hans huvuddarna. Så. Det tar ju tid det här. Det är som 1 timme.